När vi planerar våra verksamheter finns sedan långt tillbaka ett tänk kring hållbarhet och kristen tro. Hållbarhet talas ofta om utifrån tre perspektiv: social, ekonomisk och miljömässig hållbarhet. Alla tre aspekter behöver arbetas med för att på sikt kunna utrota fattigdom, bromsa den globala uppvärmningen och möjliggöra för alla människor att leva i fred och välstånd. Det här är vad vi vill göra, lokalt och regionalt, för att visa på Guds rike på jorden. Vi arbetar utifrån en hållbarhetspolicy beslutad av riksstämman som beskriver vad Ekumenia tycker och tänker om klimat och miljö, resande, rättvis handel, jämställdhet och jämlikhet och alkohol, tobak och narkotika. Hållbarhetspolicyn hjälper oss också förstå vad vi kan förvänta oss av varandra som medlemmar, ledare och anställda. Och i och med att vi är så många som agerar utifrån en och samma policy får våra ställningstaganden och beteenden större effekt i samhället. Tillsammans gör vi skillnad. Reflektera för dig själv eller samtala i ledargruppen kring hur ni i din förening arbetar med hållbarhet och Ekumenias hållbarhetspolicy. Sitter ni kanske på någon rolig aktivitet på temat hållbarhet som inte har hamnat i idébanken än?